Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen stiftade vi bekantskap med den hederlige poliskommissarien Gösta Söderström. En av de viktigaste uppgifterna som Gösta bidragit med är just tiden för hans ankomst till mordplatsen, eftersom den inte stämmer alls med den officiella tiden för polisernas ankomst till mordplatsen. Om vi för stunden inte fokuserar på varför Palmeutredningen velat trolla bort 6 minuter utan bara titta på hur de lyckades, så får vi lyfta in ett annat vittne i händelseförloppet. Det är vittnet Anders Delsborn. Anders är 27 år och är taxichaufför. Vid tiden för mordet sitter han vid rött ljus på Sveavägen och ser händelseförloppet både före skotten och i samband med skotten på Sveavägen. Även detta vittne är mycket viktigt för att nysta upp händelseförloppet denna kväll. Detta vittne har en mycket central roll under mordkvällen och alla hans andra bidrag med tiden skall inte förminskas av det. När vittnet Anders stannar för rött ljus tittar han åt vänster och ser 3 personer stå och samtala utanför Dekorima. Att han ser dessa personer stå och samtala är utan tvekan korrekt, eftersom man även kan beskriva hur de 3 personerna var placerade. Att det är ett par närmast gatan och en man närmast husfasaden. I denna beskrivning finns inga tveksamheter i det första förhöret. Samtal nämns till och med 2 gånger i detta förhör. Som chaufför riktar vittnet Anders blicken mot trafikljuset för att se att det blir grönt, och i samband med att han börjar köra har han skott vid Dekorima-hörnet och ser mordet på Olof Palme. Självklart utgår vittnet Anders att det är samma 3 personer han sett tidigare stå och prata. Han svänger runt och larmar Järfälla Taxis växel. Så hur vet man då att vittnet Anders såg mötet med de 3 personerna vid reklampelaren utanför Dekorima? Här kommer nämligen poliskommissarien Gösta Söderström tillbaka in i bilden igen. Det är nämligen så att Gösta mycket väl minns vilket signalement som hans kollega Ingvar Winden fick av taxichauffören Anders och som var det första som larmades ut. Det var på en man i blå täckjacka. En blå täckjacka hade inte gärningsmannen som väntade vid Dekorima-hörnan. Gärningsmannen hade en lång mörk rock och inget på huvudet. Vad sa nu Gösta Söderström om dessa uppgifter? En knapp minut senare meddelade Winden att han från ett vittne erhållit ett vagt signalement på en misstänkt gärningsman, yngre man, klädd i en blå täckjacka, vilket jag tillsåg att Winden utlarmade från vår bil 2520. Samtidigt anlände ambulansen och dess personal fortsatte en stund med upplivningsförsöken genom att bland annat använda syrgas. I det sammanhanget utlarmades ett annat signalement på en misstänkt gärningsman, äldre man,
klädd i en lång överrock samt mössa med öronlappar, och jag vet ej vem som meddelade detta. Jag tog en förnyad kontakt med den hysteriska kvinnan och frågade henne ännu en gång efter signalementet på gärningsmannen samt personuppgifter på såväl henne själv som på hennes sällskap, och då skrek hon: "Är du inte klok? Känner du inte igen mig? Jag är ju Lisbeth Palme, och där ligger min man Olof." Det kan tilläggas att detta överhörda signalement nämns även av Gösta Söderström under ed i hovrätten. Men vad står det i vittnesförhöret med vittnet Anders om signalement på gärningsmannen? Det borde väl vara blå jacka även där, eftersom vittnesförhöret lämnades bara en stund senare nere på polisstationen. Men märkligt nog talas det här om ulster och grå herrhatt istället på gärningsmannen. Det kan väl ändå inte stämma. Märkligt nog står hela signalementet på sidan 2 i första vittnesförhöret, och den sidan verkar inte ens vara ett vanligt förhörsprotokoll. Kan det verkligen vara så att denna sida är utbytt? Varför skulle polisen göra det? Det ser nästan ut som att personen som samtalade med paret utanför Dekorima vid reklampelaren skall städas bort och att annan avvikande information lagts till i efterhand. Just denna information med blå täckjacka och att paret såg ut att ha trevligt med någon är nämligen uppgifter som ett annat vittne lyfter fram. Vittne Anders Björkman är nämligen ett vittne som uppehåller sig i anslutning till Skandiahuset och han inväntar kamrater som är på väg norrut på Sveavägen. Han ser ett sällskap som han uppfattar promenera framför honom, tills en av dessa tar fram ett vapen och skjuter mot de andra. I det absolut första förhöret som en av de första poliserna på plats, Lena L, har med Anders Björkman på mordplatsen, så nämner även Anders att gärningsmannen hade blå täckjacka. Vi har alltså två av varandra oberoende vittnen som i sina allra första uppgifter talar om att paret samtalat med en person med blå täckjacka, ståendes mot fasaden. Vad har nu detta med blå täckjackan med Gösta Söderströms tid att göra, kan man fråga sig. Jo, det är nämligen så att vittnet Anders Delsborn blir det vittnet som uttalar sig om händelsen i media redan på morgonen. Bland annat i Ekots första sändning. Helt plötsligt nu är det ett helt annat resonemang vittnet har kring personerna som samtalade. Nu vet han inte längre om de samtalade eller vad de gjorde. Han säger inte längre ulster om rocken som han bara några timmar tidigare skulle ha sagt, enligt den märkliga andra sidan i förhöret. Hatt låter han nästan själv förvånad över att han behöver säga, och uppskattningen av 3 till 4 minuter innan polisen var på plats låter alldeles för rabblande. Allt tyder på att vittnet Anders Delsborn under natten har påverkats av polisen av någon anledning och nu ändrar många av sina uppgifter. Varför gör vittne Anders så här? Vi lämnar den frågeställningen lite på framtiden. Poängen är att efter att uppgiften uttalats av vittnet Anders Delsborn i media så verkar många vittnen hänvisa till just 3 till 4 minuter. Detta trots att tid vid denna typen av händelser är otroligt svårt att uppskatta. Speciellt om saker händer och man är upptagen med något fokuserat. Det finns ett mycket trovärdigt vittne som inte var upptagen med så mycket vid mordplatsen och var där under hela händelseförloppet. Hennes uppskattning ligger mellan 7 till 10 minuter innan polisen och ambulansen kom. Detta är mycket mer rimligt. Det är till och med så att 3 till 4 minuter är en sån märkbart tydlig kontrast mot poliskommissarien Gösta Söderströms tid, som verkligen är den första polisen på plats, att man faktiskt kan använda denna uppgiften för att ta reda på vilka andra uppgifter i utredningen som justerats och bör kontrolleras mer noggrant och kritiskt. Så om vi kommer tillbaka till vittnet Anders Delsborn igen och samtalet mellan paret och personen i blåa täckjackan, kan man ju undra vad Lisbeth Palme har att säga om mötet. Märkligt nog berättar hon ingenting om detta. Mycket egendomligt. Har Lisbeth starka skäl till det? Även här kan man få lite hjälp av poliskommissarien Gösta Söderström, som har mycket svårt att få ett signalement av Lisbeth överhuvudtaget. Han försökte 3 gånger,
innan han fick be någon annan åka till sjukhuset för att försöka skaffa fram det. Varför ville inte Lisbeth hjälpa polisen med att fånga gärningsmannen? Varför snäser hon åt Gösta Söderström som bara gör sitt jobb? Varför springer Lisbeth fram och tillbaka vid mordplatsen? Hänger detta ihop med att hon inte vill berätta om samtalet några meter före skotten? Hänger det ihop med att hon väntat på hjälp vid mordplatsen i 9 till 10 minuter? Finns det andra märkliga ageranden av Lisbeth under mordnatten? Ja, det finns nämligen ännu en poliskommissarie som gör en mycket värdefull insats under mordnatten. I samband med att Gösta Söderström meddelar information från brottsplatsen så skickas poliskommissarie Åke Rimborn till Sabbatsbergs sjukhus för att ta hand om bevakning och att skaffa fram ett signalement på gärningsmannen från Lisbeth. Poliskommissarien Åke Rimborn är även den person som sammanställer innehållet i det första rikslarmet som kommer ut, och de innehåller de uppgifter som Åke fick av Lisbeth på sjukhuset. Det märkliga första rikslarmet som inte kommer ut förrän klockan 02.05. Alltså, flera timmar efter att mordet skett. Är inte det märkligt i anslutning till alla andra märkligheter? Själva informationen är även intressant eftersom Lisbeth uppger för poliskommissarie Åke Rimborn att det var 2 gärningsmän det handlade om vid mordplatsen. Detta är poliskommissarien Åke Rimborns bestämda uppfattning, även 30 år efter mordet. Han uppger även att han har anteckningar som stöder detta. Detta trots att han själv inte förstår var den andra personen skulle ha befunnit sig. Från Palmeutredningens sida så har man under alla år hävdat att Åke missförstått Lisbeth på sjukhuset. Men vem ska man egentligen tro på i detta läge? I ett olöst mordfall som är nedlagt, kantat av så många märkligheter. Märkligt nog ersätts poliskommissarien Åke Rimborn senare med en annan poliskommissarie, Lars Kristiansson, som också skulle hört med Lisbeth om olika uppgifter på sjukhuset. Det är bara det att en sjuksköterska som var med Lisbeth på sjukhuset hela tiden bara nämner att en poliskommissarie, Åke Rimborn, får information från Lisbeth. Den promemoria som poliskommissarien Lars Kristiansson författar cirka 3 veckor efter mordet är även kantad av flera märkligheter. Vi kommer återkomma till. Vidare är det märkligt att Lisbeths märkliga agerande i utredningen under alla år ska handla om att polisen läckte information. Bland annat det som hon uppgav för Åke på sjukhuset. Detta skulle vara anledningen till att Lisbeth motsatte sig förhör och inte vill bli inspelad på band. Det är bara det att redan på Sabbatsbergs sjukhus på mordnatten motsatte sig Lisbeth förhör inte bara en gång, utan 2. Både från poliskommissarien Åke Rimborn och även de 2 poliser som kom från krimjouren för att förhöra Lisbeth. Detta gjorde alltså Lisbeth flera timmar innan någon som helst information kommit ut i media. Att information är ett rikslarm för att möjliggöra ett gripande av gärningsmannen är såklart svårt att se att det skulle handla om att läcka information. Varför hindrar Lisbeth utredningen redan under mordnatten? Var det verkligen hon själv som fattade dessa beslut eller var det någon som talade om för henne vad hon skulle göra? Sammanfattningsvis har vi nu alltså 2 stycken poliskommissarier som varit inblandade under mordnatten och som båda 2 blir åsidosatta av Palmeutredningen under utredningens gång. Främst för att de vägrar att ändra sina uppfattningar om de uppgifter de fått eller erfarenheter de hade under mordnatten. Poliskommissarie Gösta Söderström blev utfryst omgående av kollegor och hånad i media. Poliskommissarie Åke Rimborn valde att tysta sig själv och under rättegången mot Christer Pettersson långt senare var hans insatser och uppgifter från mordnatten i princip raderade och förekom inte ens under rättegången. Vi har även 2 viktiga vittnen under mordnatten som båda sett paret samtala med en person och ha trevligt. En person med blå täckjacka.